Tjena. Igen. Jag är vuxen, mannen, förrockar 2022. Just det. Det är bara att säga. Gör min egna YouTube-kanal. Just det. Men det är bara att säga. Nu ska du köra sista låten nu, om han är. Låten heter Vi rymmer. Låten heter Vi rymmer bara du och jag. Just det. Artisten heter Pages. Pages. Just det. Pages är, jag gillar som två tjejer som jag gillar mest. Jag har fint. Nu blir det nummer 16. Just det. Listan ska du fortsätta jag köra på min Spotify-lista här nu. Det är bra. Då blir det i YouTube-kanal olika gamla låtar ska du fortsätta jag här nu. Just det. Ja. Så så täckte väl, men så sagt är om från förra videos och det är samma sak. Prenumerera på min kanal. Sök på Timmys vlogg 2022. Det är också allt ni kan vill göra här nu. På min YouTube-app nu. Det är bra. Och kommentera fortfarande. Du fortsätter till mig. Just det. Jag vill uppskatta 430 kommer snart. Just det. Just nu blir det så nära. Jag är 400. Nu har jag 429 nu. Hur ska vara så jättenära uppe då? Det är bra. Så måste ni kan släppa lite mer. Eller släppa mera här från dagarna och på kvällarna. Det är bra. Ja. Det är bra. Det är så kött var det. Så. Det är det. Nu tänker jag att spela upp den här nu. Låten för er som är era bästa gamla favoriter här nu. Med er. Det är bra. Nu kör vi, ja. Ja, nu kör vi. Jag måste gå på. Jag har tagit en gammal skoj.
Tjena.